God morgon och välkommen till min julkalender. Christian Hedlund heter jag. Är röstskådespelare till vardags men slösar också med folks tid på nätet. Och idag så är det Gunstar Heroes som gäller. Jag försöker ju hitta det där spelet som kanske låg under din julgran ett år. Och det här spelar jag från min Sega Mega Drive Mini. För jag hade ju inte Sega när jag var liten. Utan har gett mig på den maskinen under senare tid. Och har nu en regionsfri Sega här nere och inser hur bra den maskinen var. Men Gunstar Heroes, det lilla jag har provat, jag startar från början. För som sagt, jag har inte spelat speciellt mycket av det här. Måste bara kolla kontrollerna. Level normal. Ska vi ta easy bara så jag kommer någonstans. Config. Wow, musik. Jag ska se. Nej, start. Så. Ska vi se. Select A. Select A. Skjut på B. Hoppa på C. Skjut på... Skjut på... A hoppa på C. Nej, det blir inte bra. Skjut på... B hoppa på... Hoppa... Shoot. Jag vill nog ha det... Skjut på B. Hoppa på A. Det tror jag på. Jag kör på det. Konstiga preferenser. Nej, så det lilla jag har spelat är liksom bara provat det. Och det är ju helt fenomenalt. Men jag vill ju veta dina tankar om du hade det här under granen något år. För det är ju rätt hektiskt men fantastiskt. Och ett av de där spelen som räknas som en riktig guld. Ett riktigt guldspel på Mega Driven. Nu ska vi se. Free shot. You can move when you are firing. Ja, men det tar vi. Choose your weapon. Lightning fires through enemies. Chaser follows enemies. Nej, det är den där gula, eller den där, vänta. Fire is very effective in close combat. Fires rapidly to a point. To a point? Kanske ska ta den där då. Ja, ingen aning. Which stage? Ooh, fly. Jag börjar från början, eller hur? Empire Army is attacking the natives. Save them! Gud, vad älskar den här 16-bitars... Nej. Jag tänkte skjuta den där lilla! Alltså det här är... Jag inser någonstans att kontrollerna kanske skulle ha varit som de var. Men. Så är det. Man får leva med sina beslut. Åh, jäklar! Au! Just det, där byter man vapen, ja. Kan man ta den? Nej. Boss is approaching. Jäklar, det är Papaya Dance! Papaya Dance! Jag har ingen aning om vad jag håller på med. Papaya dansar! Aj, aj, aj. Defeated! Den där elden var ju rätt effektiv. Åh, jävlar, kastade han mig. Sopa. Vi tar den där. Nej, det kunde vi inte. Hej. Hon så kunde vi. Nej, jag tar den där. Jag gillar det. Aj, försiktigt. Den här var nice. Alltså. Jag kan tänka mig det här två player. Okej, men alltså när man tittar på det här spelet. Det här är ju helt fenomenalt. Alltså, inte bara ur 16-bitars perspektiv. Det här är ju helt bara... Hur bra får spel... Aj! Hur bra får spel bli? Och se ut och låta. Och det är liksom bara...
Kan jag få den? Hallå? Nej men vad fan? Jag förstår att jag ska dit upp, men jag hade velat ta det där hjärtat. Som bara försöker. Ah, okej. Okay. Mm. Åh, jävlar, där kom Nina. Ankan! Jag skulle inte ha bytt knapparna, kan jag säga. Valde den mest icke-intuitiva kontrollschemat någonsin. Jag insåg inte hur mycket det här hoppandet skulle ha med spelet att göra. Det här är ju som människor som vänder på styrspakarna på under moderna handkontroller. Liksom så här, hallå, föddes du via sätesbjudning eller vad hände? Men här, men... Aah! Hoppa! Jag kommer dö. Jag kommer dö. Nej, nej, jag tar det här. It ain't over until it's over! Sex kvar i vitality. Nu tar vi det här. Och så ramlar jag ner istället. Ja, jag ska prova igen, men jag ska fasen byta kontrollerna. Så. Nu ska vi se. Men jag går nog samma... Om jag inte ska ta den där. Jag provar. Flying battleship. Varför inte? Follow it. Ingen aning. Oj. Okej, så där hoppar man nu. Ja. Oj. Bra start. Men alltså, det är så snyggt! Vilket vapen använde du? Vilket var liksom det så här, ditt go-to-vapen i Gunstar Heroes? Berätta. För att jag har ingen koll. Okej, det gick att gå där ute också. Ja, då så. Det här var easy enough så här långt i alla fall. Famous last words. Åh, jävlar, nu börjar det gå. Hej. Jag vet inte var jag är någonstans nu. Där uppe, ja. Det stod någon biffig kille som jag försökte ta, men... Biffen från Bert. Ja, det gick liksom inte. Det här hade gjort sig väldigt bra. Jag märker ju så här. Det här är en sak som är... alltså, blir tydligt att den... Åh, jävlar, där var en bomb. Jag trodde jag skulle plocka upp den. Det var inte meningen. Det hade funkat väldigt bra med en analog... styrspak på en alla modern styrkontroll än vad det, mycket bättre än vad det gör med ett styrkors men det är ju liksom serviceable ändå. Jäklar, det här, jag älskar det här öset som det här spelet bjuder på. Det liknar ju liksom ingenting annat. Jag förstår ett, jag förstår om du fick det här i din under julgranen, men jag förstår också om eller om det imponerade och fick ditt huvud att explodera när du var i åldern, om man säger så. Åh, oh, jävlar, hej. Aj! Den är inte lätt, den där. Nu då? Ja, titta, jag lyckades i alla fall ta den där. Nu då? Jag försöker ta... Så. Blixtar, jag gillade ju den alltså. Jag vet inte hur man plockar upp vapnet. Jag försöker bäst jag kan. Så. Nu då. Så. Ser du hur jag koncentrerar det jag försöker? Boss is approaching, okej? Okay? Kan jag hoppa upp här? Nej. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj.
Men hur ska jag komma undan det här? Jag kan hoppa förbi benen, nu är jag med. Jag vet inte om jag träffar rätt alltså. Känns inte som det. Jag gör så här då. Jag är inte hundra på vem jag ska skjuta på heller. Hur så här då? Åh, okej. Okay. Det gick, verkade gå bra. Det där var lite otydligt måste jag säga. Hamna inte i propellrarna, eller? Är det djungelordspråket, eller? En bison! Det ser ut som det i alla fall. Ingenting händer. Nu händer något. Jävlar, det händer hela tiden saker i det här spelet. Alltså. Defeated, ja. Kul. Ni då? Domarna har ramlat ner där. Nej! Let's do it again. Det är bättre. Jag sover. Fan. Här tar vi. Det är bara att fortsätta bomba liksom. Åh. Oh. Jag vet inte om jag gör rätt ens, men det blir säkert bra. Det känns som att jag kickar någonting i alla fall. Så då. Nu du. Fan, jag börjar få lite häng på det här. Det är det som är så fantastiskt med den här typen av spel också. När de är så pass... så pass enkla att förstå att man liksom snabbt kommer in i dem. Och det var ju... Ibland, alla spel behöver inte vara så, men på den här tiden var det ju på något slags extra viktigt eftersom de hade såna rötter i arkadspelen. Så var det ju liksom ett utav måstena. Nu väntar jag. Nu kommer Musklo här. Åh, hjälp, okej, han. Boss is approaching. Orange! Åh, jävlar, han gjorde så, ja. Ah. Han försökte. Jag försöker bränna honom här istället. Jag tror att han är på väg. Ah. Nej! Får jag komma tillbaka då direkt? Skit, vi provar igen. Får jag börja direkt? God damn. Nej, men då gör vi så här. Prova den där, vad säger jag? Black the Lord of Strange Forest has a gem. Ja, visst. Visst är det. Dice Mace, ja, det är säkert jättebra. Tog du alltid banorna i den ordning de presenterades? Eller gjorde du Mega Man-stil att du bara... valde efter vad du var... Åh, jävlar! Valde efter banan du faktiskt var bäst på, om det var så man gjorde. Men jag hade nog valt också Boss Vitality, ja. Åh, jävlar vad han hade. Nej, sluta med den där. Ah, ah. Så ja. Arkadrötterna är så otroligt tydliga. Men det är liksom,
Det finns något enormt vackert i det. Det blir nästan så att jag skulle vilja köpa det här så jag kan testa det på originalhårdvara istället. Och sitta på tjock-tv här på kontoret någon kväll. Kanske bjuda hem någon kompis om jag har någon kvar när det är över. Men kolla, du ser ju, what's not to love, liksom. Ser jag som ett barn på julafton. Där, hör du det. Den ska jag ha, definitivt. 15, det är snålt. Oj! Vad är det här? Take an item, boss. Vad är det här för något? Take an item, fight. Jaha. Här är någon slags spel. Jag vet inte vad ska jag göra. Kan man lyfta den? Ja, det kunde jag. Take an item? Är det någon slags uppgradering? Collect items. Man kanske ska ta två sådana där och se vad som händer. Jag kollar, jag testar. Ingen aning. Kanske blir dubbel. Någonting borde du göra om jag tar en dubbel. Return. Ja, titta, jag ser ju. Här. Haja! Let's fight. Det är hetsigt det här. Warning, danger ahead. Timer on. Åh, jävlar. Okej, han la äggmökslökar alltså. Ah. Men alltså, vad svårt att bara hoppa förbi, eller? Det kanske man inte behövde göra. Aj. Kom igen då, tamarind. Tangerine. Det här är helt galet. Vad ska jag bara fortsätta att slå? Hur länge får jag hålla på så här då? Oj, det var det sämsta tärningsslaget någonsin. Let's fight. Det här har jag ingen aning om vad det är. Danger ahead. Melon bread. Ja. Det här ser inte varken ut som melon eller bröd, men visst, sir. Whatever floats your boat. Vad är det som händer? Vad är det här för en syratripp? Jag älskar det! Throw the die. Jag bara åker nu. Jag har bokstavligen ingen koll på vad som händer. Och jag vet inte ens vad jag ska säga om det. Men mer än att jag bara reagerar för det här. Vad är det här? Oh, jävlar, där uppe. Alltså. Jag väljer nej för... Det är tidigt på morgonen förmodligen när du ser det här. Jag vet inte om du riktigt räknade med att få Gunstar Heroes i ansiktet. Men jag är jätteglad över att jag fick slösa med din tid. Hoppas inte chocken var allt för chockande. Tack så mycket. Det finns fler luckor i kalendern. Det är lite så en julkalender fungerar, vet du. Och tack så mycket prenumeranter och medlemmar framförallt för att ni stöttar det här drabblet. Du... God jul, hoppas vi ses i nästa lucka.